heter Mikael Wikblom och det här är Albin Örn. Jag ska guida er i kursen som har viktiga värde. Vi ska ge en liten introduktion till proxymoduren som förhoppningsvis ger er tillräckligt mycket kött på benen för att liksom ta fram själva egentligen och lära mer om proxymoduren. Men vi ska visa lite hur proxymoduren fungerar och ge lite bakomliggande kunskap om hur det fungerar internt i Fission. Visa några exempel genom demo som Albin kommer hålla sen och avsluta med lite saker att tänka på när vi bygger proxylösning. För det finns en del man bör tänka på och en del krav på bakomliggande organisation som är väsentliga för att man ska lyckas med proxyintegration. Här har vi agendan på dagen. Och det är ju precis att e-certition då. Dock inte inproxat alldeles, men det gör vi inte. Har ni några frågor så kan vi ta det efteråt eller på slutet. Det kommer finnas tid för frågor. Så avbryter vi inte klart på den här presentationen. Bra, då sätter vi igång. Vad... Huset. Okej. Vad är då proxymoduren? Det här är faktiskt inte proxymodul. Jag inte riktigt förklarar mig själv och skälla ut den, men jag tyckte att det var världens minsta hemsida som jag fixade in. Ja, ni kan googla på världens minsta hemsida. Den är ganska rolig. Men proxymodulen är alltså en modul i Cypression som används för att proxa in ett bakomliggande system. Och i Cypression så har vi diverse olika möjligheter att göra det här. Man kan använda en skriptmodul exempelvis för lite enklare varianter av bakomliggande system som man kan tänka sig. Man kan tänka sig JSP-modulen som är kopplad till en databas, alltså ett externt system. Eller som sagt proxymodulen som används för att proxa in HTML, alltså bakomliggande applikationer som levererar HTML eller XML. Och vill man slå på stora trumman som kan egentligen klara av vad som helst skulle jag säga, då skriver man en egen portlet. Men som sagt, det vi ska prata om idag är proxymodulen. Och för att enklast beskriva vad proxymodulen är så det var någon säljare någon som sa att det är som en iframe on steroids. Så det är ganska, just den här iframe är ganska bra när man tänker på vad proxymodulen är, för att det baseras på att man skriver in en URL till ett bakomliggande system som då levererar HTML i, jag ska säga, 99% av fallen så är det en bakomliggande applikation, webbapplikation som då levererar HTML till Cypression-modulen. Och som sagt, fungerar ganska mycket, i grundutförandet så ser det ganska mycket ut som en iframe. Man får det liksom en del av HTML-sidan som blir en bakomliggande applikation. Det som är steroiderna i proxymodulen då, men för en iframe, att man har möjlighet att med hjälp av XSLT eller XML-transformering styla om det man får från det bakomliggande systemet. Och då kan man exempelvis ta bort vissa bakomliggande delar av HTML-dokumentet som man får tillbaka från bakomliggande applikationen. Eller man kan lägga till lite saker. Man kan välja att styla om allting helt och hållet så att det matchar liksom utseendet på sajten. Det lyckas man inte med en iframe. Sen så en annan icke oväsentlig skillnad är att jag inte har några frames givetvis. Bra, jag ska visa ett enkelt exempel här. Där jag använt det verkligen som en frame utan frames. Då har vi, eller jag, valt att ta in Nordnet här, den svenska marknaden för Nordnet. Och det enda jag gör är att egentligen att skriva in URL:en till och proxymodulen skriver om länkar och sådär så man kan fortsätta att klicka sig vidare här genom och fortsätta och fortfarande vara kvar på man kanske inte klicka för mycket men vi går igenom väldigt svårt med nätet här så det går lite långsamt 23 ja. Så det är alltid bara vitt nej men det, alltså det tar lite stund men man kan fortsätta navigera och behålla sin kontext man är fortfarande inom den här proxymodulen. Ett lite mer stylat exempel här. Det är fortfarande samma sida, men vi har valt att välja ut vissa delar av
av, jag kan man vänta på också. Byter väl ut vissa delar av den här sidan då och presenterar den på ett annat sätt så att det liksom matchar någon slags design. Det var värst. Det finns nätverk. Ja, vi hade ju en internet. Sådär. Ja, halva fick vi upp. Det kommer resten. Där har vi det. Och, snyggt eller inte, det får man avgöra, men Stossa Fischenlager i alla fall. Vi har nog tagit liksom, vissa valda delar av det här mot den sidan med bakgrundsscenen. Dessutom har vi valt i det här fallet att göra det med två proxymoduler. Man kan även koppla ihop proxymoduler med varandra. Så man ser att vi har någon slags navigation här till vänster. Eller klicka på någonting här. Så kommer det visas i den här proxymodulen, för det här är en proxymodul. Och det här är en proxymodul. Så, så kan man också bygga upp sina lösningar. Man tar liksom valda delar och man visar sökresultat på andra sidan. Precis, vad kan man då göra med proxymodulen? Jag ska ta och gå in i det europeiska snittet här. Så gör vi helt enkelt att vi lägger ut en liten proxymodul här. Och så kikar vi på vilka inställningar man kan göra på proxymodulen. Grundförutsättningen är att man har en URL till sin bakomliggande applikation. Den skriver man in under URL:en helt oväntat. Kanske inte. Men här skriver man in sin personalizing. Att man specificerar vad man ska ta in. Det är inte konstigt. Och sen så har man möjlighet här, och som jag nämnde, att man kan ta in mot HTML eller XML då, om det bakomliggande systemet, vad den nu levererar. Och sen så har vi då vår SSLT här. Det är här själva magin sker. Vem stämmer man vad man ska ta in, om man ska styla om, om man vill lägga till mot HTML-element. Det här är liksom själva, det här programmeraren gör sitt jobb egentligen och definierar vad det ska vara. Övriga inställningar som man kan göra. Man kan välja att säga att Vision skickar med en basic authentication header till bakomliggande system som då kommer motsvara den användaren som man inloggar som man säger Vision. Då kan man bli inloggad i det bakomliggande systemet. Finns det lite debugg, man vill visa redigeringsläget. Omfång för länkomskrivning. Jag ska gå in mer på det här kärnet. Det där kan vara lite lul, men proxymodulen skriver, som jag visade förut, alla relativa länkar skriver noll. Så att man liksom behåller sig i kontexten. Man är liksom kvar i proxymodulen, man följer länkar. Och det här är ju något man önskar oftast, men inte alltid, skulle jag säga. Jag kan ta ett exempel, jag kommer ta ett exempel sen när det är icke-önskvärt, vad man kan göra åt det. Så jag ska förklara lite mer ingående sen. Och sen kan man välja och vidarebefordra cookies. Ignorera headers, för det Cetition gör att det finns vissa cookies som skickar man automatiskt, men annars så får man specificera i den här listan vilka cookies man ska skicka med. Och samma sak med headers, fast tvärtom. Så att vi ska skicka med headers om man inte exkluderar dem. Och sen kan man ställa lite teckenuppsättning och ja, den här är tydligen ny. Jag fick bara vara trumt, så den ser jag inte riktigt, men det kommer. Och är det så att det bakomliggande systemet levererar XML så kan man mappa olika XSLP-er beroende på vilken content type som den här XML:en levererar eller det här bakomliggande systemet levererar. Och det kan vara exempelvis kanske vanligaste RSS, att man tar in ett RSS-flöde och konverterar till HTML som visas i proxymodulen. Sen så finns det även en ganska, ganska rik möjlighet att skriva felmeddelanden i proxymodulen. Och med felmeddelanden, alltså då menar jag inte fel i proxymodulen, utan bakomliggande systemet som levererar någon slags fel. Det kan vara felkoder, connection timeout och sånt. Och då har man möjlighet att peka ut en layout i Cetition så man kan bygga upp sina felmeddelanden som kan bli väldigt tjusiga då, och väldigt informativa. Och som sagt, man kan mappa det här till olika felkoder om man är väldigt specifik.
tar av det istället sådär. Jag bara visar lite hur enkelt det är att plocka in någonting. Om jag har stått rätt nu så har det inte varit. Sådär. Och så ska vi kryssa i att det ska visa sig i regeringsläget också. Så. Ja, bra. Då får vi se hur mycket information det var. Det var det. Så då har vi faktiskt proxat till Wikipedia. Så här enkelt är det liksom i grundutförandet att jobba med proxmoduler. Så man kommer ju upp väldigt snabbt. Det är liksom ett... Jag skulle säga, har man en bakomliggande webbapplikation så finns det ju snabbare sätt att lägga proxmodulen. Om man har den på sin licens, till exempel Fission, då är det liksom klart. Och sen givetvis styla om det här och jobba med XSLT. Det är det som kanske utmaningen sen när man kanske väljer ut välvalda delar och så. Vi går vidare lite grann till, för det finns givetvis krav som proxymodulen ställer för bakomliggande applikationer. Det ser inte ut som så mycket, det är 4 grader. Men det gömmer sig lite under de här. Det är alltså dels, det som är fullständigt väsentligt för att man ska kunna jobba vettigt med XSLT, det är att HTML då, som levereras, eller XML, att den är välformad. Det vill säga att den är det finns avslutande taggar, alltså det finns inga oavslutande taggar ska jag säga, och nästlingen är korrekt. För det som Zephyrion gör när man i proxymodulen, för vad proxymodulen gör, eller vad Zephyrion gör när man ställer in en proxymodul, är att man tar den här URL:en, gör ett HTTP-anrop till det bakomliggande systemet och läser in hela HTML-dokumentet. Och sen så tvättar vi HTML:en och skapar ett XML-dokument utav det. Och sen så applicerar vi den här XSLT:n och konverterar tillbaka till HTML:en. Och är det så att den här HTML:en som bakomliggande systemet levererar inte är validerad, det vill säga den är dåligt ovälformad eller vad man ska säga, så kommer de här XPath-uttrycken som man använder i XSLT för att referera till element i HTML-dokumentet eller i XML-dokumentet kommer liksom inte att matcha riktigt. Och då kan man sitta där och klia sig och inte riktigt förstå varför reglerna inte appliceras. Och det där blir jättesvårt. Men, alltså, det där är inte lika stort krav ifall man ska bara proxa in någonting som blir som iframe utan frames. Men ska man verkligen jobba med det, vilket man gör i 99% av fallet, skulle jag säga att man tar någon del av det kanske. Då är det här fullständigt väsentligt. Om det bakomliggande systemet använder sig av Ajax-anrop, så kan man få problem med cross-domain requests, det vill säga att webbläsaren tycker att okay, den här sidan, det finns JavaScript på den här sidan som hämtar data från en annan host, och då får man ett felmeddelande. Det här går att lösa med proxymodulen, men i princip inte utan att anpassa det bakomliggande systemet. Så det absolut bästa när man bygger proxylösning är ifall man har tillgång och möjlighet att anpassa det bakom det systemet. Ifall det skulle liksom uppkomma någonting som känns som att okej, här slog vi, här var en av begränsningarna för proxymodulen. Proxymodulen gillar inte frames heller. Alltså om det bakomliggande systemet har frames eller iframes så får man problem. Däremot är det givetvis inga problem att proxa in det som iframen använder. Den URL liksom som iframen har. Redirects kan man också få problem med. Ett exempel är att man har ett formulär på det bakomliggande systemet som man proxar in. Och så skriver man någonting där och så gör en bakomliggande applikation eller redirect på den andra sidan. Då hänger inte proxmodulen här upp. Om applikationen uppfyller de här kraven så skulle jag vilja säga att man har en väldigt god chans att proxa in det. Sen får man... Varje system har väl sina små egenheter skulle jag vilja säga. Så man får väl liksom börja treva där. När man uppfyller det här så har man liksom okej, det var bra start. Nu försöker vi få till det här. Andra saker som är väsentliga också är att det här med XPath-uttryck, då kan bli väldigt komplexa. Ni känner säkert till vad det är för någonting, men de kan bli väldigt långa och komplexa. Och beror på liksom strukturen på HTML:en. Ifall man inte är så duktig som man använder ID på sina dippar.
Så att har man en väl uppmärkt HTML i den bakomliggande applikationen så har man också enklare SSLT och enklare underhållare också ifall den bakomliggande applikationen skulle förändras. Vi går tillbaka till det där med länkomskrivning. Som sagt, proxymodulen den skriver om länkarna i det bakgrundliga systemet för att man ska hålla sig inom proxymodulen när man klickar sig vidare, de relativa länkarna. Och varför vill man inte alltid göra det då? Alltså, om man äger den bakgrundliga applikationen så kanske man vill ha så som det blir får tillställt, att man liksom skriver om allt, det vill säga en slash, eller inte när man ser det, men det är ett slash som blir får tillställt. Man skriver om allting egentligen, alla relativa länkar. Men om man ska tänka sig att vi har gjort en hemsida som handlar om katter. Och så tänker vi så här att jag och proxymodulen har vi det. Då proxar in liksom vilket del det är om katter. Så vi gör det, skriver URL för katter. Proxar in det. Jag har faktiskt gjort det, men det går så fort långsamt så jag får berätta sen. Eller också inte klicka till det. Ja, sen kommer de. Det ser ni kanske. Det här är ju superbra, liksom. Då får man in mycket BDS-information om katter, precis som man hade tänkt sig. Och om vi nu planerar att det här är en publik webbsida så kommer Google in och börja indexera. Och det är lite då först man ser med information som man skriver själv om katter, superbra, så man associerar den här sajten med katter. Och man går den här Google Spiden kliver upp här och kikar, läser mer om katter och börjar följa de här länkarna då, som går genom proxy. Och så kommer det liksom trilla in på, jag ska inte klicka så mycket för långsamt, liksom, men ni förstår, man följer sig vidare och hittar till slut någonting om kungen, kanske, eller om någon bil eller någonting. Och då kommer liksom den här Google börja associera den här sajten om katter även med kungen och bilar. Så när ni söker på Google sen efter kungen eller bilar, så kommer det liksom på en träff på er sajt. Det var ju inte det man hade avsett då förstås. Vill jag proxa in katter bara. Det blir faktiskt så att till slut kommer den här indexeraren från Google indexerat hela Wikipedia genom din sajt. Och det är säkert det man vill, skulle vilja säga. Så det man jobbar med då, det är den här länkomskrivningen. Eller omfånget ska jag säga, det här. Så då väljer man istället att specificera mer exakt. Det här betyder allting. Men om man specificerar mer exakt vad som ska skrivas om, i det här fallet skulle det vara wiki/cat, då kommer bara proxymodulen skriva om det som är under, alltså relativt den här sökvägen. Så på det viset har man möjlighet att exkludera vissa bitar. Konsekvensen blir också att för en besökare, när de klickar sig vidare i det här som går utanför cat, då kommer man trilla ur proxymodulen, om ni förstår vad jag menar, och in i Wikipedia. Så att det blir som en extern. Så det där bör man också ha koll på när man bygger sin proxylösning. Det är inte säkert att det är något problem. Som sagt, äger man den bakomliggande applikationen och då har man säkert avsikt att indexera någonting bakom den också. Okej, då ska Alvin ta över och visa en liten demo hur man tar sig från det här enkla till det stylade exemplet. Ja. Vi kommer att gå stegvis här, försöka titta på hur man kan komma från den här enkla typ iframe-lösningen till det där sista exemplet där vi hade med olika navigationer. Det kommer inte bli någon jättedjup demonstration av SSLT, utan det kommer vara ganska enkla exempel som man får bygga vidare på sen. Men vi kan kolla på den sidan som vi har proxat in. Den ser ut så här. Det är Nordnets marknadssida med massa aktieinformation. Som ganska mycket information på den här sidan. Så vi vill plocka ut lite olika delar av. Men till att börja med har vi då bara gjort som exemplet Micke visar först. Här har vi bara angivit en URL. Vi har inte exkluderat någon
någon del av datan. Det man kan se, jag ser inte exakt vilka dagar som på Nordnets sida. Det är ju justerat lite, tabellerna ligger inte exakt som de ska. Och det är ju för att vi är i samma dokument som Cyvision. Så det är ju, CSS-erna kommer ju jobba med eller mot varandra. Så beroende på hur CSS och så ser ut så kommer de kanske påverka varandra. Så det är någonting man måste ha i åtanke här och när man proxar in någonting. Man ser även att den här har påverkat menyn på den här sidan har blivit större. De har större typsnitt i sina. Så det är någonting man måste tänka. Men vi kan gå vidare på demo 2 här istället. Hur den ser ut. Här har vi valt att plocka ut några olika, en begränsad mängd av den här sidan. Vi har valt att plocka bort det som är sidhuvudet och sidfoten. Vi har bara plockat ut en del här, som är själva innehållet på sidan. För att plocka ut det så behöver man då veta vad det är för element som inkluderar all den här informationen. Och den här sidan, Nordnets sida, den är väldigt enkel att så får vi allting på det här. De har en väl uppmärkt HTML-kod som är konsekvent genom de olika sidorna, så man kan lätt följa och se vad som är vad på den här sidan. Men det vi vill ha i våran applikation, det som vi vill proxa in, det är divven som har eget content. Nu använder jag Google Chrome, det är den webbläsare jag använder mest när jag håller på. Det finns även liknande stöd i Firefox och andra webbläsare. Men här, från den här inspektorn, kan man högerklicka och sen kan man kopiera XPath härifrån. Så här får jag väldigt mycket hjälp då för att hitta, slippa skriva och titta, traversera mig fram för att hitta de här olika elementen i sidan. Men här får jag ett färdigt XPath-uttryck. Genom att bara högerklicka och kopiera det. Det här uttrycket får jag sedan då använda i min proxy. Nu går vi direkt till demo 2. Så i min proxymodul så jag går och ser någonting. Det syns inte så tydligt. Men det som är tillagt utöver det som är standardmallen för att plocka ut en viss del av den här sidan, det är det här, de fyra raderna. För att jag har valt att matcha hela dokumentet kan man säga. Sen har jag fått göra undanta vissa saker som jag vill ha med vidare till min sida från den här bakomliggande applikationen. För att och sen resten som jag inte har undantagit, där kommer jag då inte med i sidan. Så här har jag kopierat in, klistrat in mitt XPath-uttryck som jag fick från Chrome. Som talar om att du ska matcha alla element med ID:t content. Ser du det exakt så där när du gör? Ja, jag kan. Jag får fel fruttor bara. Annars är det exakt. Ja, det är väldigt smidigt. Nu är det här ett väldigt enkelt XPath-uttryck, men det kan bli väldigt långa. Sen har jag även, om jag bara hade tagit min content-div här, så hade jag ju inte fått några
typsnitt eller liknande från det här bakomliggande systemet. Eftersom att jag nu har jag exkluderat allting utom den här bilden. Men då har jag fått lägga till även en regel för link-element. Alltså stylesheets som finns. De plockar vi också med. Så vi får med dem till vår applikation. Så vi får med även utseendet. Men det är egentligen det man behöver göra här. För att plocka ut en del av sidan. Nu har vi plockat ut en stor del av sidan. Den passar inte riktigt in i våran. Men om vi går vidare till demo 3. Så. Här har vi då också plockat ut ännu lite mindre delar. Nu är det två proxymoduler. Och den ena, här har jag valt att plocka ut de här tre kolumnerna som finns här. Det är vinnare, förlorare och de mest omsatta. Bara de bilderna som jag vill ha med, eller de tabellerna som jag vill ha med i den första bilden. Och den andra proxymodulen kommer innehålla information om en specifik aktie. Och den kommer också in den här sidan. Men om vi går tillbaka till den första, så får vi då på samma sätt här då leta fram, granska den här så vi kommer lite närmare. Då är det den här, nu syns den här, de andra syns lite tydligare när de markerar hela, men det saknas någon clearfix på den här på marknaden, så man ser inte markeringarna, det blir inte blått. Men det är den här bilden här som innehåller alla de här tabellerna. Så i vår ena proxymodul kommer vi att filtrera ut den där. Och vi kan börja med det. Det ser ut i princip som den förra exemplet vi gjorde. För vi har bytt ut ID till från contents till på marknaden. Men det har också tillkommit en annan rad överst här. Det den där raden gör, att den talar om att alla länkar i den här proxymodulen ska öppnas i proxymodulen som heter main. Så att när jag klickar på en länk från de här mest omsatta eller vinnarna, så då kommer informationen från om den aktien kommer öppnas i min andra proxymodul som heter main. Och där har vi då valt att plocka ut lite annan information. Det är den här instrument containern vi har valt att plocka ut där. Så vi har den här köpinformationen om den här aktien. Då kan vi se, vi har delat upp det här så uppe. Vinnare och förlorare har vi här uppe. Och sen har vi våra aktier då, som vi har klickat på här nere. Om jag skulle klicka på Nordea Bank, så kommer vi se att den här informationen här nere, den uppdateras med informationen då om Nordea, deras aktier. Så det är enkelt att man kan separera flera proxymoduler och för att dela upp det, göra det lite mer. Man kan bryta isär sidan för att anpassa den till sin egen. Det är ett ganska smidigt sätt att jobba på det när man vill implementera det i sin egen sajt. När man har så här stora sidor. Man kan bryta isär den till mindre kort.
Sen har vi demo 4 egentligen, som är en upprepning av det här, fast här har vi då snyggat till det lite. Vi har avslagit det så här på samma sätt, vi har delat upp vinnarna och förlorarna, och sen har vi informationen om den här aktien då i mittenspalten, som jag kanske skulle kalla det i Satvision. Så här kan jag då klicka mig runt bland olika aktier och presentera informationen om vad aktier är. Så det här är ett väldigt enkelt och kraftfullt sätt att integrera någonting annat. Nu är ju Nordnet, ska jag säga, att den här sajten som vi har valt är ju, för att göra ett enkelt exempel, den är väldigt enkel att proxa in. Just att den har de här idéerna, att man kan lätt hitta olika delarna på sajten och plocka ut dem. Och det är en återkommande struktur på de olika sidorna, så att man kan lätt hitta. Annars skulle det bli svårt det här om sidorna såg helt olika ut. Det fanns många olika sidtyper som hade olika strukturer. Det är svårt att hitta element, och då får man skriva, vill man kunna gå till olika sidtyper, så måste man skriva regler för alla de här olika sidtyperna som kan dyka upp i Proxmodulen. Men det här är ett väldigt bra exempel på en sida som är väl uppmärkt och fungerar bra att proxa in. Så alla sidor kommer inte vara så här enkla att proxa in. Men många går att proxa in ändå, även om det blir lite mer jobb. Så det är väl egentligen där vi har en demo. Vi har inte gått in något djupare på XSLT-syntax och sånt där, utan det ligger lite utanför den här genomgångens ramar. Men det finns länkar. Man går till developer.sitevision.se, så har vi där lite informationer. Man kan klicka sig vidare för att hitta mer information om XSLT. Och det finns även det här med, det finns ett litet publikt API för Proxmodulen där man kan göra, som man kan använda för att göra vissa saker. Till exempel det här för att hitta hur man öppnar en länk i i en annan Proxmodul. Den informationen finns i där på developer.sitevision.se. Vi ska gå vidare med lite saker att tänka på. Och som Micke sa, det finns det här med cookies och headers. Cookies kommer inte att skickas vidare till det bakomliggande systemet som standard. Man kan specificera vilka cookies man vill att det bakomliggande systemet ska ta del av. Och headers då, det fungerar tvärtom. Att Sitevision, dels kommer Sitevision lägga på ett antal headers som vi behöver. Och headers kommer skickas med automatiskt till bakomliggande systemet. Vill man inte att en header ska skickas med, så får man skriva upp den och ignorera den. Man får exkludera den från den. Det hjälper om man har en väl uppmärkt källkod att jobba med. Precis som vi pratade om i Nordnet-exemplet där, att det finns idén att jobba med, att det finns tydlig struktur på sidan där man kan hämta ut information, och att den är konsekvent också. Gör det väldigt mycket lättare att jobba med. Man bör ju även ha kontroll över den här källkoden som för det bakomliggande systemet. Eftersom att vi är beroende av hur källkoden där ser ut. Om Nordnet nu skulle ändra idéerna på deras sajt, så rycker mina exempel. Så att proxa in sidor som man inte har kontroll över är ett litet riskspel. Om man inte vet när de uppdaterar, och det kan hända saker med deras interna kod och sådär. Så man bör ha kontroll på det. Och på samma sätt här med JavaScripten, att det kan krävas vissa anpassningar för att få det att fungera när man har proxat in det. Så det
det är bra om man har kontroll över sin applikation. Man får väl inte plocka in en andra telefonen? Nej, det är upphovsrättsstyrning liksom. Ja. Så det är väl sådana saker man måste ta hänsyn till också, såklart. Sen har vi det här med länkar till externt innehåll och indexering. Se till så man har satt upp sitt länkomfång så att man inte inte Google kommer att indexera sönder dina webbplats. Det är viktigt att tänka på. Det vi har sett exempel i supporten på att Google har hittat Wikipedia till exempel och då indexerat hela Wikipedia. Så det får man tänka på. Sen lite sådana här prestandasaker att tänka på. Proxymodulen, det är en motor som delas mellan alla proxymoduler på en server, Sidevision server. Så har man en bakomliggande applikation som slutar svara till exempel. Och du har flera proxymoduler på olika sidor. En applikation slutar svara, så kommer den, om den trafik fyller upp den här trådpoolen som vi har med uppkopplingar och andra proxymoduler på sidan kommer också få problem. Så det är någonting man bör tänka på. Man kan konfigurera bort sådana här problem. Det finns också under developer konfiguration för att ställa in timeouter och sådär. Hur länge ska vi vänta på det bakomliggande systemet innan vi slänger upp kopplingen? Och så. Ja. Ja, ja, precis. Så det är en konfiguration per server. Och det är där vi kommer in på nästa. Den här konfigurationen som man kan ställa in då, timeout och sådär, den gäller ju över hela servern. Så att, det är samma konfiguration för samtliga proxymoduler där, just de här delarna. Sen är det nästa punkt. Att det bakomliggande systemet bör skala i takt med Sidevision. Alltså, sätter du upp ett kluster med 4 Sidevision-noder som kan ta trafik och sen har du en bakomliggande applikation som du proxar in, så kommer ju trafiken mot det här bakomliggande systemet kommer ju potentiellt att fyrfaldigas mot vad det hade kunnat vara i vanliga fall. Och om inte det svarar då i takt med Sidevision så kommer Sidevision bara stå och vänta på den här bakomliggande applikationen. Och det blir inte så mycket värt med ditt kluster längre, utan det sänks ju av den här bakomliggande applikationen. Ja, den kommer ju kunna checka upp kraften för liksom, om många trådar. Vi har ett begränsat antal trådar i Sidevision. Så att när du laddar en sida tar vi en tråd. Och den står och väntar då på proxymodulen, så det blir ju samma typ av trådar som du har. Så sidan kommer inte bli färdigrenderad för proxymodulen färdig, så du låser upp sidan och du har med tråden och ja, just så. Jag tar upp något exempel. Och sen en sån här sista grej, att proxymodulen är inget skalskydd i sig. Proxymodulen kan användas ihop med andra skalskydd för att uppnå single sign-on lösningar, men proxymodulen är inte tänkt att användas som en single sign-on lösning. Det kan fungera så, men det är inget rekommenderat sätt att göra det. Så att proxymodulen är inget skalskydd. Men med hjälp av ett skalskydd kan du med proxymodulen uppnå single sign-on lösningar för de här bakomliggande applikationerna. Så det var väl det. Vi har lite mer information med länkar där man kan hitta lite information om developer.sidevision.se. Där har vi information om proxymodulen och sen har vi länkar. De här länkarna finns nog även där som man kan hitta. Om man kommer ihåg developer.sidevision.se så kan man hitta dem där. Så det var väl vår lilla introduktion till proxymodulen, vad man kan göra med den. Nu har vi ju gått någonting för att snabbare göra det. Vi har 10 minuter för frågor. Så bring it on. Har ni något som ni har funderat på så ska vi försöka svara på det. Eller också... vi försöker svara på det. Annars skickar vi lite mejl och svaret om det inte lyckas. Ja.
parametrar som man skulle vilja skicka med till den underliggande webbplatsen som man gör där bak också. Request-parametrar? Ja. Det kan ju inte dynamiskt. Inte dynamiskt? Nej. Utan du kan ju skriva en parameter såklart i URL:en, men inte dynamiskt beroende på input-parametrar till din sida, så kan du skicka vidare. Det finns developer finns det lite exempel på där man kan använda. Exempel på. Nej. Det är problemet med XSLT att den är inte särskilt lättolkad. Det är ju lurigt alltså. De allra flesta har inte kommit i kontakt med XSLT innan, men då känns det sjukt bakvänt. Det är en ganska hög tröskel med XSLT. Kan man det sen innan så är det ju en magisk, liksom. Annars får man bita ihop och googla och försöka förstå. Det som finns på developer är några, för exempel, och är det så att de känns obegripliga eller något sånt, så då får man nog öka lite vidare på nätet och försöka lite på egen hand. Vi skulle kanske kunna, om det var några konkreta, liksom att det här exemplet skulle jag vilja ha, så skulle jag kunna tänka om det är för komplext. Men det skulle ju kunna, i sådana fall kan du kanske mejla eller något, kan få det med. Finns det några rekommendationer om det är lite svårt att säga. Det beror ju jättemycket på. Men det man kan säga, det som är bra med Proxmodulen är att den är så otroligt enkel att komma igång med. Det är ju URL egentligen, så har man någonting. Så man säger att man ska övertyga eller dema någonting lite snabbt för någon som utan att vilja lägga ner så mycket tid på det. Då skulle man kanske testa med Proxmodulen först och se om det går. Och är det så att det av någon anledning inte fungerar, så kan man kanske, alltså skriva på nullen om sina begränsningar, kanske man ska ta ner för mycket grejer, men då kan man göra en egen portlet liksom, har en egen kopplingspool och sånt, man får ju så väldigt mycket gratis med kopplingspool på nullen. Så det är lite framfatt på alls. Samma princip mellan props och skript, vad är det att bakomliggande sajt har låst sig och actionpoolen tar slut? Alltså, man ser på om man ska använda den andra motionen. Om du skriver en egen portlet, då implementerar du din egen connection på leken. Så då har du ju kontroll över den själv. Citation har en connection på som man berättar och för alla proxymoduler. Och det gäller ju även skriptmodulen också. Skriptmodulen har ju en ESP-modulen. Ja, den har inte heller någon liksom connection på så. Utan det är ju mer att den här modulen ska renderera färdigt för att sidan ska kunna leverera. Så det Citation gör, vi har ju en ganska rik datamodell som vi genererar HTML efter att vi har en request som kommer in. Men alla de här modulerna måste renderas när vi levererar sidan. Och är det då någon sida där det ligger något skript som tar lång tid, då tar sidan längre tid. Var det svar på frågan? Ja, alltså det är ingen skillnad om jag skulle köra samma typ av inbakning genom att göra en skriptversion. Nej, precis. Alltså, den måste också renderas. Liksom. Men det som är skillnaden är ju lite det här med connection-poolen som proxmodulen har. Den tangeras ju inte av skriptmodulen, men den måste ju fortfarande göras färdigt. Så man har, det kan ju ibland löra sig på det här systemet? Ja, det kan ju göra. Återigen, det är jättesvårt att säga vilket. Jag skulle väl prova en proxmodulen först. För som sagt, man får så väldigt mycket gratis. Annars så har du ju hela hanteringen. Du behöver liksom använda ett tredjepartsbibliotek för att koppla upp dig mot den bakgrundiga systemet. Du måste hantera en connection pool som då ska dela resurser med hela Citation. Vi gör ju väldigt mycket jobb gratis med proxmodulen. Vi hanterar allt sånt. Och det som kan ske är om man bygger en väldigt komplex egen portlet som är väldigt bulkig, om jag skulle trycka så att den tar väldigt mycket minne, och den här en egen connection pool kan låsa upp väldigt mycket trådar och sånt. Det
påverka med hela C-Fish-installationen. Det ska man tänka på. Men det är klart, är man en slipad utvecklare och tunga rätt i mun så är det inga problem förstås. Men som sagt, riktlinjer för när man ska använda val är väldigt svårt att ge. Det får man nästan specifikt liksom kika på. Man får liksom, om man har en känning för Prox som Google och Pid, de har de här begränsningarna. Och är det bakom det egna systemet, alltså levererar inte mot HTML överhuvudtaget, eller XML, då är det inget snack. Är det en databas? Okej, okay. Ja, men då måste jag göra något annat. Så då gör jag kanske min import, inte det blir linjär. Hur påverkas proxyn om den sajt som man har proxat in går ner? Så kommer det liksom att hänga in i den sajt då? Det kommer ju vänta till timeouten. Ja, just det. Och sen säger jag att fel, så får man fel och fel som man har proxat in på modulen. Så har den något tidigt kanske på startsidan? Om man har liksom proxat in så går den ner och alla som öppnar den första sidan så kommer det in någon som helst. Hur går det inte att kontrollera? Det bör inte gå ner. Det förändras inte om du gör det i en egen port eller inte. Det som inte svarar, man vet ju inte om du svarar förrän man har en timeout. Nej, men kan man inte göra en kontroll då att du inte svarar inom så här kort så struntar i? Precis, så en timeout. Så det är väldigt kort. Ja. Kan man ju ställa in det också? Det, man kan, vi har, det finns ju sådana parametrar man kan klicka med. Okay. Mm. Det är en av de här globala inställningarna som så liksom påverkar hela, hela servers liksom, för att ställa det är frågor. System properties. Det är, man trycker in det i konfigurationsfilen. Det är tyvärr väldigt infancy, men det är den där sista utvägen som vi har när vi patchar och fixar någonting. Ja, det finns ju information om det där på Developer Science. Där finns alla de här propertiesarna och det står vart de ska läggas också. Men om man har många proxies, rekommenderar ni då att gå in och skriva på originalinställningarna? Jag är lite osäker på vad originalinställningarna är, men det är så svårt att säga vilka behov man har. Har man, alltså, det där exempel med att man har en proxy-lösning på startsidan, då är det ju liksom ganska vanskligt att man har ett långt timeout på 30 sekunder. Men det är lite att de blir default, men då kanske man kan ha det lite lätt. Det känns ju rimligt. Men det kan ju vara att det är ett flöde som man har. Absolut. Ja, om man ska, alltså vilken lösning man väljer så det har ju för att... Man kan om man är lite kunnig, alltså man kan ju sätta det här i skriptkonsolen och sista kopplingen. Så jag tror att det skulle bli fel, men annars får man ju så. Bra, om ni kommer på frågor efterhand och så jag har inga musikkort där, men du är uppe. Nej. Kommer ni på oss? Ja. Nej, men vi finns ju på undersäkerköp.se någonstans. Kan bli svårt att hitta, men någonstans under företaget kan man hitta, tror jag. Ja, det finns ju kontakter. Bredvid våra snygga nunner så kan man klicka på mig till länken och så kan man få skicka språkfrågor. Men jag ska tänka på den där. Om det är något exempel som du känner att det här borde vara. Så kan vi fixa det. Bra. Tack för att du har kommit.